Oh boy, you make me feel like oh boy. Carolina Hjelm, Sundsvalls trognaste supporter. Vilka två Dragonspelare vill du se i All-Star Game? Ja, Alex Wespe och Johan Pierre. Johan Pierre, okay. Har du röstat på dem på STs hemsida? Jajamän. Vad bra. Vilka två andra spelare vill du se härifrån då? I Nordlaget till exempel. Har du några andra favoritspelare i norra? Ja, Rudy Mimba är väl ett givet kort. Är det ett givet kort, okej? Okay. Ja. Så kan vi skicka med Jan Rosendahl också då. Jan Rosendahl också. You really turn me on boy and I don't know what to do. I really, really...